Sådär, då är frågan vilket samband eller vilka samband kan jag visa med hjälp av koordinaterna för p och q? Och då är det ju så här att sinus för en vinkel och nu har vi vinkeln v här så då kan jag kalla den vinkeln u. Det är ju detsamma som y-koordinaten. Sådär. Och cosinus för vinkeln U då, det är detsamma som x-koordinaten hos en enhetscirkel. Sådär. Så här då så kan jag ju beteckna punkten B då med hjälp av sinus och cosinus. Jag vet att x-koordinaten är A. Så jag får att vi skriver så här. För P gäller då att A det är detsamma som x-koordinaten. Och x-koordinaten var ju cosinus för vinkeln. Så det är detsamma som cosinus för vinkeln v. Och Sedan så har vi b-koordinaten. Det är ju y-värdet. och Det är detsamma som sinus för vinkeln. För vinkeln, sådär. Så, Då vet jag vad som gäller för p. För q då? Vad gäller där? Jag skriver den här och jag skriver med en annan färg. För Q gäller då följande. Att den här x-koordinaten det är detsamma som cosinus för vinkeln. Den är ju minus b. Så jag skriver att minus b är lika med... Och Hur stor är vinkeln? Ja, Den är ju först vinkeln v och sen 90 grader. Så jag får cosinus 90 grader plus vinkeln V. Sådär. Och sedan y-koordinaten. Det är samma som sinus för vinkeln. Och Y-koordinaten var ju a här. Så a är lika med sinus. Och vinkeln är ju 90 grader plus vinkeln V. Så 90 grader plus vinkeln V. Sådär. Och om jag då ser och det gör jag ju att a är lika med sinus 90 plus v och a är lika med cosinus vinkeln v. Då har jag följande då som gäller. Då kan jag skriva att cosinus v är lika med sinus 90 grader plus v. Den här likheten kan jag skriva åt andra hållet också om jag vill. Sådär. Sedan har jag det här då. Minus B är lika med cosinus 90 plus V. Det här kan jag skriva om. Jag kan skriva att B är lika med minus cos 90 grader plus vinkeln V. Sådär. Och då har jag B och B där. Så då har jag att sinus vinkeln V är lika med minus cos 90 grader plus V. Sådär. Eller den här kan jag också skriva på så sätt att jag multiplicerar båda sidorna med minus 1. och Då får jag minus sinus v. Det är samma som cosinus 90 grader plus v. Det är samma sak. De där två är samma. Det är bara vilken av sidorna som ska få minustecknet. Så De här två sambanden kan jag med hjälp av den här enhetscirkeln och koordinaterna för p och q. Jag kan då skriva de här sambanden med hjälp av det. Då. Så Då är det dags att gå vidare med nästa uppgift.